Och ni har gått en där, ni har inte gått någonting. Nej. Jag backat. Du sa att du ska backa. Jag sa att vi skulle söva baklänges, inte backa bara. Please rewind, sa du. Okej, glöm allt det. Okej. Okej, glöm allt. Vad menar du med det? Va? Exit! Okej, kör scenen som om ni var... Ni spelar scenen som... Schlagerfestivalen! Sjung! Ni ska sjunga! Kör! Gin tonic! Beer for the world! Beer around the world! Found in my basement under German tear! Which is... Har du dricker tillräckligt? Ja, jag har lite om det. Ja, stopp, Jura. Kan ni där sjunga? Det är ju fan värre än... ni. Okej, okay, jag gör bara så. Nu ser ni att vi har allting. Som om... Förresten, vi skulle glömma allting, va? Ja. Okej. Vad ska vi här egentligen? Okej, jag tror vi måste börja... Ingen ro. Hos varje. Vilken var det romantiken? Hej. Nu tar vi ljus. Nu kör vi. Nu kör vi så här.
barn, Marcus barn. Ja. Vi kör scenen som om ni var... Sorry, audience, can you please give us a straight answer? Ed Sheeran! Finlandssvenskar! Min troll! Snackar ni skit om oss va? Era dumma svenskar. Ja, nu ska jag inte säga någonting. Han sitter där borta. Där! Ja! Ska bara veta vad en sån skit hela tiden. Då lugnade ner dig lite. Vad menar du med det? Jag tycker du pratar för mycket. Jag pratar tillräckligt. Du, där jag bor. Hopp i Haparanda. Bor du i Haparanda? Haparanda, jag vet. Ja, jag bor bara i Helsinki. Helsinki? Ja. Ni inte pratar finska. Nej. Haparanda pratar finska. Ta den istället. Och så berättar jag finska istället. Ja, ni glömmer.